I år så köpte jag en julklapp till mig själv. Det är som ni kan se en issåg från LaxStröm. Typ 1 meter ihopfälld och 2 meter när man fäller ut den. Planen är att det här ska underlätta mitt isbadande lite, men efter att ha googlat lite och så verkar den väldigt smidig. Så jag har lite av en förhoppning om att bygga en iglo kanske när det är lite bättre väder för det. Så det här blir lite som en så produktutvärderingsvideo. Så ser den ut. Den blir varm i alla fall. Fråga mig inte varför vattnet är så rödaktigt, det har jag ingen aning om. Jag kan inte riktigt lura er att det är 20 minus ut, eller hur? Det är slaskigt, men isen är ändå tjock och fin. Och trots detta så gjorde sågen ett mycket bra jobb. Utmärkt såg. Jag var lite fundersam över hur det skulle gå och liksom svänga med sågen. Men det gick ju liksom att såga och svänga samtidigt. Annars tänkte jag att man kanske måste köra med yxan liksom i varje hörn. Tips som ni såg. Dela upp isflaket i mindre delar så är det lättare att få upp. Och också praktiskt att lägga dem på sidan så här så ser skridskoåkare och folk det så de inte plurrar i. Så nu återstår bara att testa hålet. Liksom händerna och fötterna som är värst. Så får jag dem ovanför vattnet så känns det typ rätt lugnt. Det är också de som är svårast att få liv i efteråt också. Jag tänker jag ska göra en eld nu i det här jävla duggregnet. Så kanske jag tinar upp dem lite grann innan jag ska hem.
Låt mig tänka. Lätt val. Det är fötterna som är värst alltså. Sågen får 10 av 10. Den är jag nöjd med. Bra köp. Bra köp. Vem är kaffesugen? Jag är. Hur kokar man kaffe i skogen? Jo, man tar sin brännare.